Hallå Norge, alltså, nu måste ni sluta deppa för det här med oljepriset. Varenda gång jag är i Norge så är det stora mörka rubriker och allting kommer bli sämre och priserna går ner och allt. Det här var antagligen det bästa som kunde hända er. Va? Ni vet ju, innerst inne vet ni allihopa att framtid och fossila bränslen, det går inte riktigt ihop. Någonstans förr eller senare så uppstår problem och då är det lika bra att vi tar tag i de problemen nu istället för att skjuta dem framför oss, va? Det är ju bäst i världen på att köra elbil dessutom. Så att, och vet att just nu så faller ju priset på hållbar energi som sol och vind och sånt. Det faller ju nästan lika snabbt som förtroendet för Islands statsminister. Va? Så att det här är, var ju bara en tidsfråga. Nej, framtiden handlar om innovation. Och innovation handlar om att tänka nytt. Det blir ju ingen nytänkande så länge gubbarna tror att oljan kommer dra in 100 dollar fatet. Det är ju business as usual, eller hur? Om vi ska tänka nytt, då kan vi konstatera att wow, det händer jättemycket runt omkring oss. Bilarna kör inte bara på el, de kör själva. Och varenda unge i hela världen har en dator och alla de här spännande, ni vet, siffrorna och rapporterna vi får hela tiden. Men det vi inte pratar så mycket om, det är att vi har fortfarande allting framför oss. Vi befinner oss i början av början. 2/3 av jordens alla människor saknar fortfarande internetuppkoppling. Där har vi enorma möjligheter och då förstår du också att alla de bedrifter och sällskap som vi kommer prata om 10 år kanske bara, de har inte ens startats än, de har inte ens hittats på, utan vi har allt framför oss. Jag heter Stefan Hyttfors, på fredag i nästa vecka så kommer jag till KK-dagarna i Oslo för att prata om skillnaden mellan att tänka 10% och 10 gånger. Jag ser fram emot det, jag hoppas vi ses då.